Det här är då en dagbok av en person som inte är på topp. Vad jag vill är att folk ska förstå att mitt liv är inte som det var planerat. Det är sånt som händer och det är inte alltid man kan och fan. Skål. Om man nu ska fundera på vad jag gillar för saker, så är det väl alkohol. Lite uppenbart, eller? Och sen är ju kära gamla piller. Andra grejer som kommer komma till. Oavsett vad som händer så är det inte riktigt någons fel eller någons problem med vad jag gör. Utan sköter ditt och jag sköter mitt och skitbra i sådana fall. Det här är världen. Ingen förstår din jakt. En jakt efter någon typ av bättre känsla i sig. Och en jakt på att fly från sig. Hade det varit något annat så vet du fan om jag hade suttit där. De som undrar hur fan det blev så här. Får man fan gå så många jävla år tillbaka i tiden. Orkar inte ens. Jag orkar inte. Du orkar inte.
Ingen orkar. Poängen är att har vi en telefon. Någon tror sig att de bryr sig. Ingen som bryr sig, inte egentligen. Såna här fina... Hur är det med dig? Hur är det idag? Frågan som alla frågar. Ingen vill veta hur det egentligen är. Alla ställer den frågan för att det är obligatoriskt på något vis. Jag vet inte. Men ingen vill höra att någon faktiskt har en dålig dag. Ingen vill höra att saker och ting är skit. Det är som mig. Mest är skit. Och vad jag tar och inte tar, det måste inte alla veta. Jag återkommer in på. Får fundera ut lite mer. Konkreta saker.